Sprein och Lind har beställt grejer så vi ska sticka till min och Chips butik. Ska du fixa din näsa, Lind? Ja! Nej, är det därför? Ja, det är det nose job. Jag vill se Linds nose job. Men vi kan ta Lind först. Alltså, så... nu rekommenderar jag inte folk att göra skönhetsoperationer för att förändra ditt utseende bara för att du kan. Utan det här är faktiskt någonting som är fel på min näsa som jag vill åtgärda. Ja, hans näsa svettas lite för mycket så vi ska sätta botox där så det slutar svettas. Precis. Ja. Men jag går in. Ja. Lycka till, Lind. Du kan gå in i den. Ja, just det här inne. Så. Så. Stanna. Oh, hur ser du? Och du ser hur fin ut som helst. Ska vi inte visa honom? Har du en spegel som jag kan få kolla mig själv? Ja, den finns här. Wow! I like it, I like it. Ja. Gjorde de en häst? Olidli. Vänta, va? Hur går vi? Vänta, va? Det här kan vara första gången. Wow! Det är en person. Ja, jag har ingen ämne alls. Vänta, vad ändrades? Näsan är inte lika mycket. Näsan glänser inte lika mycket längre. Hur mycket kostar den operationen? Två diamanter. En diamant per huvudbit. Var det är ganska dyrt. Nej. Du har en diamant per pixel, va? Det var det jag kallade för huvudbit. Per huvudbit. Ja. Nej, men det var inte bara jag som skulle få en skönhetsoperation. Nej. Spray. Nej, spray. Oh. Spray. Oh. Det är en red makeover. Wish me luck. Det här är det Sprims 2.0 då. Okej, använd saxen istället för skapellen. Nej, exakt. Eller va? Jag ska Varför sitter du? Men du använder båda två, ja. Ja. Bara jag som tycker att kirurgen inte borde ta tips från någon random person som står utanför. Du, jag är fan fit. Jag har fan min betal. Lade detta. Okej, okej. Åh, är du redan färdig? Hur ser du ut? Åh, vad snabbt det gick. What? Shit, vilken snabboperation. Gick snabbare än näsoperationen. Du är en ny människa som är en ljus. Vad är det? Man är faktiskt copyright strike, heter det. Kolla dig själv, Svea. What? Aha. Kom ut och visa dem. Räkna ner. Visa oss. 3, 2, 1, nu! Vad är det? Vänta, är det någon hakan? Nej. Hur fan lyckas de göra så att ögonen satt ju liksom på överdelen av huvudet förut? Hur opererar de ögonen längre ner? Men jag vågar inte frågasätta. Hur skulle du äta nu då, tänkte du? Det är magi. Det hade varit askul om du hade munnen på under det. Så man skulle hålla diagonalt så här lite grann. För man skulle se munnen. Men nu kommer den stora frågan, va? Det där är väldigt många hudbitar som har bytts ut. Vilket kostar det där? Det är ett paketpris, okej? Okay? Ett paketpris kostar 10 diamanter. Att få det här, en hel makeover som spräng kostar 10 diamanter. Ifall ni är intresserade. Det är smygreklam här. Jag vill ha pengar. Vadå, vi är på vägnar för jag ska ta grilla potat så jag inte får sälja. Ha det så bra. Hejdå. Ja, jag ska ta emot ordrar. Ja, jag ska skörda potatis. Och vad gör vi då? Vad ska jag göra? Vad ska vi göra? Vad tyckte ni om spray? Skitsnygg ju. Jag visste inte att han skulle få en helt ny look. Jag behöver mer mat. Förlåt, Master Kia.
Lin. Nej, du får inte mat. Hallå Lin, den där potatisbutiken har ju stängt ner. Jag måste ha mat. Du kan inte ha mat av mig. Vi håller på att svälta liksom. Hallå. Marcus, vi är jättebra vänner som kan ju få lite gratis potatis. Nej, jag får inte ge ut potatis på något sätt. Ja, men du får bara inte ta betalt. Nej, jag får inte ge ut heller. Det är deras spel. Men då går jag och rånar dig. Men vad fan ska du råna mig? Jag ska råna dig. Vad är dina potatisar? Vill du ha potatis, Kia? Ja. Och tack så mycket. Jag var direkt när Markus butik blev nedbränd så behövde jag köpa en ny batch av potatis. För man vägrar köpa från Sprain. Ja, vem vill köpa från Sprain? Det känns ju fel att gå runt med något annat än potatis. Ja. Jag håller med. För så här, stadens första grejer. Jättefint. Ni får fan gå till kommunen och klaga om att jag ska få säga potatis igen. Ja, där är kommunen. Ja. Kommunen. Hallå, kommunen. Kommunen, vi tycker det är fel att gå runt med något annat än potatis. Handen, så snälla kan vi få potatis av Marcus. Köpa. Vi vill ha potatis. Ja, vi vill ha potatis. Vi vill ha potatis. Jag menar köpa potatis. Potatisen har fått ta slut. Jag har typ ingen potatis. Jag är jättefattig på mat. Ja, men det finns att köpa fortfarande. Det finns biff och morötter. Men jag vill inte äta biff och morötter. Jag vill äta potatis. Vi vill ha potatis. Eller äta en kaninkött. Matte, ska vi skapa en strejk för potatisen? Ja. Matte, du är en björn. Björnar äter kött. Du är en kanin. Kaniner äter morötter. Allting finns att köpa i en show. Vi vill ha potatis. Vi vill ha potatis. Har du banners? Nej, men jag har ull. Jag skulle kunna fixa banners, tror jag. Har du levelar? Ja, 8 stycken har jag. För i så fall hade vi kunnat sätta i banners lite överallt. Och skriva någonting av potatis. Matte! Vi vill ha potatis. Det är krismatte! Fort! Okej. Va? Tjabba! Tjabba! Vad händer med det då? Potatis! Potatis! Okej, revolution, precis. Ja, så krispatet över. Återsamling senare. Vi vill ha potatis. Vad vill vi ha? Potatis. Vi vill ha. Potatis. Kan vi göra typ gröna banners? Det spelar ju ingen roll vilken... Oh my god, då kan vi gömma dem ju. Vad ska denna vara? Så. Det är faktiskt vår rättighet att få potatis. Ska jag börja fixa potatis till dig? Nej, inte vi dina potatisar. Vi vill att Marcus ska sälja. Hans potatis är förgiftade med betong. Nej! Va? Nej, är beroende av betongpotatis. Jag har sett hur han gör betong och är inte inblandat i potatisen. Han erkände det. Han sa det själv. Va? Han sa ju att vi i princip allihopa var en del av Green Wolves bank för att vi hade försökt så mycket betong. Kolla här va, grejen är det här är en vanlig misconception va. Alltså mängden betong är så pass ytterpytteliten att det inte är farligt. Vadå? Vi vill ha potatisar. Han gjorde ju inte betongen i samma rum som potatisen. Så det här är falsk information från Marcus själv. Va? Skulle han ljuga oss ner? Jag ska säga till Marcus. Han ger ut falsk information. Jag ska köpa upp hans förråd. Varför ger du ut fel information? Va? Du säger att din potatis är betong. Ja, nej, jag har sagt att det är lite betong i varje potatis och det är det som ger det crunchy smaken av min potatis. Men det är ju inte sant, betongen har gjort ett annat rum än potatisen. Ja, men det är lite partiklar som åker över det. Du vet, du får inte sälja potatis på grund av den anledningen tiden, så sluta. Nej, det kommer de på efteråt, det är inte på grund av den anledningen. Ja, men då kom ni med det. Men har du sett kartan, eller? Vad fan har hänt? Vi vill ha potatis! Åh! Oh, shit, folk faktiskt demonstrerar!
Ja, det, och så kommer du där och bara, nej, min potatis innehåller betong, det är därför det är det där ultimata krispet. Okej, gå ut och säg att det var ingen betong i potatisen, det var bara ett skämt och det, jag trodde det var 1 april. Ja, ah, okej, okay. Yeah, ja. Det är sanningen. Hallå, Marcus, trodde det var 1 april, så han sköt själv. Sluta skälla. Hans potatis innehåller inte betong. Nej. Jag vet inte. Det här trodde det var 1 april. Nu då? Han sa ju till oss att det inte är 1 april. Han sa det. Nej, det sa han. Du får inte skälla. Vänta. Det är ju han trodde det var 1 april. Så han skämtade. Jag måste gå och göra det nu själv för den här på pajaren. Men jag tycker, varför ska vi lyssna på Spreen? Inget gömt här. Jag är i parlamentet. Det finns ingen anledning varför vi ska lyssna på dig. Jag är i parlamentet. Jag tror inte på dig. Kolla vad som är gömt här. Varför du sov lite? Vad är gömt här? Låt mig sova. Ska du gå på mina sov? Nej, men, nej, inget gömt här. Du sitter och går på mig med allting. Då hör man liksom. Så det här är en potatis där. Alltså. Kanske. Åh, jag fick potatis. Jag kommer inte kunna släppa ögonen från Sprain, för jag är så stolt över min skapelse. Sprain, du är min son nu. Men han är ju emot potatis. Och Sprain, ja, eftersom du är min son, då måste du låta Marcus sälja potatis. Jo, annars måste du sitta inne resten av dagen. Jag gillar tankarna. Oh, husarrest. Ja, hej, Kaftan. Hallå. Hey. Har Kaftan du har ju varit Spring med och byggt. Nej. Han ser jättebra ut. Oj. Han ser ut som dig, Kaftan, fast i kostym. Jag fixade Springs makeover. Helt ny person. Jag vet inte vad han är. Det var han lik mig. Ja. Tror, ja. Kaftan, kom. Vänta, vad händer? Jag känner igen det där ljudet ganska hårt. Är det Lillfot? Nej. Åh shit, men det är hon som har slängt av skit. Det kan inte vara Lillfot. Vad händer? Det här kan inte hända, nej. Jag skulle bara visa upp Sprain. Jag vill inte dö. Är Lillfot på väg? Hallå, Lillfot! Det verkar som det är. Hörni! Jag vill inte dö. Alla gömmer sig i Mattes hus. Jag gömmer mig i Mattes hus. In i mitt hus. Jag gömmer mig i Mattes hus. Grismatt i Mattes källare. Vi har mus. Du tog över hela staden, Gulki. Just det, Gulki. Du stal ju hans guld. Du går och snackar med honom. Jag går väl och snackar med den här jävla snubben då. Ja, men vad är Kanto? Jag var i Kanto. Där kommer Kanto. Kanto Golki gick dit för att överlämna sig själv precis. Va? Nej. Jo, ni sprang förbi varandra precis. Nej, han kommer tillbaks. Han kommer tillbaks. Han kommer tillbaks. Kom nu. Vad är det som händer? Okej, jag tror inte vi ska springa efter, eller? Nej, jag ska jäkla armé där borta alltså. Ska vi springa efter? Va? Ett fort? Släpp lavan, släpp lavan, vad fan? Men jag bygger upp på muren. Okej, okay, släpp lavan, bra. Men nej! Vad är det här? Nej! Är det där Lillfot? Wait, wait, wait. Ja, jag tror det. Är det Lillfot som står där framme? Japp, vi kör det. Det tror jag att vi kan göra. Han kommer dö då. Ta Golki, va? Jag tar Golki. Hallå? Ni borde mycket väl veta vem jag är och varför jag är här. Men jag behåller detta snackort. Är det jobbigt eller? Ja, kanske. Tänk hålla det kort. Välj ut 3 personer mellan er som kan representera er och följ med mig till min krigskamp där uppe, så har vi en diskussion. Okej, jag känner att jag borde vara delaktig i den här diskussionen, för jag litar kanske inte på att ni inte kommer sälja ut mig. Kan vi prata oss för oss själva så kommer vi med svar. Ni får 1 minut. Ja. Du, by the way, känner du den här nosskäggsnubben? Jag har väldigt lik röst. Vadå då? Han är min bror. Eller var han är bror, säger du? Oh. Vänta, lugn. Vi kommer med svar snart. Vinkar ni redo? Ja, okej. Hörni. Ja,
Jag känner, jag borde vara delaktig i det här, för alltså... Du borde inte vara delaktig. Nej, du borde inte vara delaktig, det är bara sitt liv det handlar om. Exakt, jag borde vara bajen som är fan. Jag skulle säga att jag och Marcus och någon till... Ja, jag låter som en bra idé. Ja, jag tycker, jag tycker säga... Kia låter som en bra idé faktiskt. Kia? Kia, du kan vara rätt klumpig av dig. No hate, men du... Alltså... Jag är inte klumpig! Jag kan ge julklappar. Ditt krigs. Jag är inte klumpig. Jag tänkte att vi skulle fixa liksom demografin liksom. Vi är två killar liksom, så då kanske vi bara en tjej. Jag tror inte det Lillfot kommer fundera över den här situationen. Kanske inte, okej. Kan du välja henne? Ta matte! Alltså om vi ska vara helt ärliga så finns det inte så jävla många som är smarta i den här saken. Hej! Om jag tar dig, kommer du råka göra några misstag då? Nej. Ska vi lita på Hibs? Hibs är den mest korrupta som jag har. Jag är korrupt, jag är inte klumpig. Det är skillnad. Hibs ska inte göra någon misstag. Alltså kolla, tiden börjar rinna ut nu. Okej, om vi tre går då. Okej. Ja, gör det. Ni litar på Hibs, inte mig. Jag litar inte på Hibs, ska jag säga. Nej, jag är inte jag heller. Tack så mycket, tack. Det blir säkert asbra det här. Lycka till. Dö inte. Lycka till. Är det planen bara? Ja, fy fan, det här signar jag inte upp till, alltså. Men det gjorde du även. Hibs, jag har inga misstag nu. Jag ska försöka. Jag borde gå, det var låst. Hålla va. Nu går vi upp och titta. Men vi är typ, vad är det som hände, hörni? Alltså. Du kommer ihåg att jag snodde guld från Lillfot? Men kan det vara, alltså det är ett guld. Vi kan lämna tillbaka guldet. Fast nej, det kan vi inte. Det är bränt, tror jag. Vi får gav det till. Nej, jag tycker inte. Jag tror du har guld i dig. Det har jag inte. Det ligger en guldtacka i museet. De går till fortet. Jag vet var, det? Var guldet ligger. Oh. Jag tror inte han bryr sig om sin guld längre. Nej, men... Nej, det känns som att han hade inte blivit så här sur över lite jävla guld. Jag tror det är något mer. Det här är varför jag vill vara delaktig i diskussionen, för jag tror bara att Marcus, Kanto och Hibs kommer ta och sälja ut mig. Men liksom, kan vi inte bara kasta ner Goldke och så är allt löst? Ja, Goldke stod så nära kanten förut när Lillfot pratade, så jag bara ville skjuta ner honom. Nej, alltså Lind, jag kan kasta dig över kanten, jag tycker det är en bra idé. Nej. Nu tror jag de har pratat färdigt. De pratar färdigt. Kommer de? Gå mot gaten. Varför kommer de inte? Lås den så länge. Kom hit nu, hörni. Det ser inte ut som ett bra ställe att diskutera. De står mellan två olika. Nu var de så redo för att attackera. De bara står där och pratar helt normalt. Typ. Men liksom just nu står de mitt i fighten i så fall. Alltså... Allt lugnt, hörni. Allting är jättelugnt. Jag vet inte, ska vi verkligen öppna? Ingen panik. Nej, sänk lavan. Nej, öppna.